kan vi kolla. Åh, oh, men Petter, kom inte hit. Det ska vara barnklockor, tjejer. Vad är barnklockan? 55. Men jag ska se vad din klocka är. Här ser ni mer. Det är inte den. När jag funderar lite så ska jag... Men man får nog i alla fall räkna med så har vi av oss till dem och de behöver beställa där. Den är jättefin. Den är fin, ja. Ska vi se, vill du testa den också? Superbra. Mm, mm. Det får man välja själv. Tycker du känns skönast? Ska vi se, så om du vrider upp handen så där är precis. Vi kan testa så först. Sätter den för hårt. Sådär. Perfekt. Den är jättefin ju. Jag vill ha den guldklockan. Ja. Den här ska jag ha. Den är jättefin. Mm. Den är superfin. Den kändes. Ja, den kändes som hennes. Och sen var det du också då. Yes. Den här ska jag ta. Den får du ha i skolan. Apple Watch får du inte ha i skolan. Nej. Och det är bra. Det är och det var den här jag såg som jag ville ha. Ser du siffrorna? Jag såg den här. Ska vi ta den på samma hand också? Mm. Det var med silver va? Ja, hon ville ha den med guld. Med guld. Det var ju den hon ville ha först men det fanns i lagen. Ja. Den passar in i hand. Är det för hårt där? Den är superfin. Den är fin va? Du vill inte ha samma som Mr. Bell? Nej. Den. Röda. Nej. Jag måste kolla så att det blir bra. Annars så går vi härifrån och sen om 5 minuter. Ja, exakt. Då har ju vi kommit hem och igår var ju vi och hämtade ut de här fina klockorna på ur och penn. Och den här videon är ju i samarbete med dem. Och vi har fått en rabattkod, KIDS20, så får du 20% på deras sortiment. Det gäller dock inte outleten. Och i den här videon så ska vi unboxa deras nya klockor. De var själva och valde ut dem igår. Så ska vi börja med dig Linnea och se vad du har i din påse. Det här är jättebra inför skolstart eftersom att man måste lära sig klockan och så när man börjar lektionen eller olika aktiviteter så att man kommer i tid. Så, oj, nu ska vi se, vi gör så här. Så ja, gör vi. Så, wow. Vad fin den var. Och den har ju du valt helt själv. Och ja. Det som är så bra med den är att man ser siffrorna så tydligt. Mm. Eller hur? Ja. Och du valde ju den för du älskar guld och så. Ja, och vit. Ja, och den är vit, ja. Mm. Ska vi se hur... Ska vi öppna upp Isabels så länge? Ja. Så låter vi den ligga där i den fina asken. Och du fick ju grönt sånt på din älskling. Där kan man se igen lite. Så ja. Vad fick du för fin klocka? Den här. Jag valde den för att den var vattentät och det. Ja, och den matchar ju din stil. Ja. Och det som är så bra med de här klockorna är ju att båda två visar ju siffrorna jättetydligt. Som gör att ni kommer komma i tid till lektionerna. Mm. Och man vet, man lär sig när man ska komma in och ja, när man har olika aktiviteter och så. Mm. Så varför är det så bra att ha en klocka tror ni? För att man kommer i tid i skoltiden och man kan kolla hur klockan står. Ja. Och ja, det stämmer ju älskling. Och ni valde ju de här två helt själva. Mm. Ska vi ta på dem nu då? Ja. Mm. Ska vi börja med? Och nu såg jag också att man kunde se här i.
siffror ser du den? Det är 20, 15, 10, 5, vad det? Man kan se, du kan se, men man ser det där vid kanten. Så, ska vi ta den på dig? Fin, och då tar vi på Linnea sin klocka här. Hon vill ju helst ha den på vänsterhanden. Mm. Ska vi se vad du säger. Där tror jag den passar, va? Mm. Där? Eller är den för stor då? Perfekt. Är den perfekt? Då ska vi se. Jag kan flytta den lite. Så. Kan man flytta den lite dit, ja? Ja. Där. Så. Mm. Så, nu så sitter den på. Ah. Ja. Så den kan du ha i duschen så när du har gymnastik? Ja. Nej, gympa, inte gymnastik. Ja, när du har gympa. Det är ju som gymnastik. Precis. Så. Så, och du ska också ha din på vänster. Ja. Kolla, du har ju matchande kjol idag. Ja. Till klockan. Som man kan se där. Ska vi se vad vi ska ha din för någonstans så inte den sitter. Där va? Mm, där. Och det är ett fint tygband. Så, ja, och vad är klockan nu då? Det ser ut som att den är 11:45. Ja, ungefär. Stämmer. Men det så, då har ju vi öppnat upp de här fina klockorna och vi tackar Europen så mycket för dem och hoppas att du hittar din klocka. Vi har ju hittat här som matchar er båda, ni har ju valt dem själva. Och hoppas att du tyckte om den här videon så ses vi i nästa. Och glöm inte att prenumerera och likea. Mm. Precis. Hej då! Har du fått din nya klocka? Mm. Tycker du den är fin? Ja.